Och det är cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb utifrån nummer 6, Cash Valley. Här kommer också 8, André Ward. 6, Cash Valley, 8, André Ward. Där finns 3, Midnight Special, invändigt 1, Sinfandel. Längre ut 7, Red Mile Brodde. Nummer 8, André Ward till ledningen. Före nummer 6, Cash Valley. Fram då utvändigt nummer 7, Red Mile Brodde. Sedan 1, Sinfandel, 3, Midnight Special. Sedan 4, Victory Mokko och nummer 2, Don't Lose Me Mate. Utvändigt är nu nummer 11, Natorpo. 500 meter efter en 11,2. 8, André Ward kommer strax få nummer 11, Natorpo, snett på utsidan. I rygg på ledaren är det nummer 6, Cash Valley. Nummer 8, André Ward leder. På utsidan nu då nummer 11, Natorpo. Ryggledaren 6, Cash Valley. Sedan 1, Sinfandel, 7, Red Mile Brodde. Så har vi 4, Victory Mokko som utvändigt tar nummer 3, Midnight Special. Där bakom nummer 2, Don't Lose Me Mate. Invändigt sedan nummer 12, Dream Builder. Där finns sedan också nummer 5, Cody. Nummer 9, Romero och nummer 10, Cadillac Griff. 1000 meter, en 13,9. Vi börjar sista varvet, 8, André Ward och 11, Natorpo. Före 6, Cash Valley och 7, Red Mile Brodde. Sedan 1, Sinfandel som utvändigt har 3, Midnight Special. Fjärde par invändigt, nummer 4, Victor Mokko. I andras på 2, Don't Lose Me Mate. Utvändigt där avancerar nu 9, Romero. Längre ner nummer 12, Dream Builder. Nummer 5, Cody. Och nummer 10, Cadillac Griff. Mitt på sista bort långsidan leder 8, André Ward med 11, Natorpo på utsidan. Där bakom 7, Red Mile Brodde. I tredje spår nummer 9, Romero. In i sista kurvan då med nummer 8, André Ward och 11, Natorpo där framme. Sedan nummer 7, Red Mile Brodde. I tredje spår nummer 9, Romero. 11, Natorpo framme och kopplar greppet nu på nummer 8. André Ward, hästarna kommer in på upploppet. Nummer 11, Natorpo först in på upploppet. Längre ut kommer nummer 9, Romero. Men det är nummer 11, Natorpo i en klar ledning här drygt 100 meter från mål. Och på väg mot segern, nummer 11, Natorpo.